Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at you. Vad är det bästa med fotboll? Få vara med kompisar och ja, dela det med dem. Typ. Ja, samma. Vad vill ni uppnå inom fotbollen? Alltså, jag har typ ingen mål riktigt med fotbollen. Jag är mest så här, ha kul och så, liksom bara utvecklas och så vidare. Att typ vara med i något jättebra lag. Vad har det varit det bästa på sportscamp? Jag tror det är att träffa så här, nya personer och se hur det är i andra typ, så här, fotbollslag och så. För man märker liksom så här skillnader. Liksom kolla hur alla andra har det och var med alla kompisar. Vad ser ni fram emot mest? Diskot. Vilken är er största förebild? Jag har ingen förebild. Messi.